veckans rekommendation. Ät inte något starkt. All right, hallå, välkomna ska ni vara till en ny video med mig, Jonte Borg. Idag så ska vi nu göra en av de dummaste grejerna jag personligen kan göra. Hade det varit för några år sedan så hade det varit ganska chill och jag hade kunnat göra det utan att behöva oroa mig så mycket. Men varför detta är så speciellt är eftersom mina läkare har sagt: vi rekommenderar dig att du inte äter något starkt. Men då väljer jag att äta en av världens starkaste chilis, alltså en Carolina Reaper chili som jag fått skicka till mig av en mycket speciell person som heter Sam. Därför kunde jag inte tacka nej till utmaningen, så han supportar som fan. Han är i toppen, han odlar själv och då valde han att skicka en till mig. Så jag är nervös. Här har vi den. En Carolina Reaper. En av världens starkaste. En gång så käkade jag starkt och då hamnade jag på sjukhuset helt enkelt. Eftersom några timmar senare fick ingen luft, spydde, mådde piss. De visste inte riktigt vad det berodde på. Det kunde vara lite allt möjligt. Men eftersom jag har käkat så mycket konstiga saker så min mage är fuckad. Så där har ni background storyn. Och vill ni bli medlemmar på kanalen så tar ni och blir det nu. På grund av att där kommer behind the scenes finnas och massa mer. Och ja, ni kan se allt möjligt där. Så jag uppskattar om ni vill bli det. Annars så är det faktiskt dags att köra igång. Så utmaningen är väldigt simpel, det är att käka den här Carolina Reaper och vänta 15 minuter innan jag gör någonting annat. Fy fan vad dumt detta är. Detta är så in i helvete dumt. Det är nu, jag bara ändrar hela utmaningen. Jag ska inte äta den, jag ska knugga den med ögonen med den. Stoppa in den innanför förhuden. Nej. All right, då ska ni alltså få en guide på hur du äter en av världens starkaste chilis. Det första man gör är att man står och stoppar in hela, med skälk, med allting i munnen. Mm, det är bra. Nej, man tuggar. Oh my god. Brännande effekt direkt i käften. Holy shit. Oh my god. Holy fuck. Holy shit. Och nu så ska jag framföra. Och nu så ska jag framföra då Sveriges nationalsång. By Jonte Borg. Den börjar så. Okej, den börjar nu då. Vi börjar nu nationalsången. Ja! Jag känner ingenting i munnen, det bara bränner i hela halsen. Shit, vad yr jag är. Detta är den nya versionen av nationalsången. Med gäst av Tarzan. Den börjar så här, det är så. Det tjuter öronen, det sticker i händerna. Nu. Hej då. Fy fan, jag trodde jag fick paus. Målet är att jag ska sjunga nationalsången och jag är skitglad.
Wow! Fuck! Okej, det var bara förspelet. Nu så kommer orkestern in. Mario Kart. Fuck! Jag föder barn. Okej, då kör vi. Jag kan texten. Jag har fått den inprogrammerad i skallen nu. Du gamla, du fri. Och det sticker i ögonen och öronen och allt vad det heter. Det börjar ont i mellanhjärtat här. Det är fjällhöga nog. Nej. Det är tysta. Det är fjällröga hick av höna. Jag vet inte hur länge jag har väntat nu. Men jag tror inte jag kan hålla det längre. Min mage! Som sagt, vill man supporta, tumme upp nu. Lämna en kommentar vad du tycker. Och prenumerera på den här kanalen. Jag sa att vi skulle steppa upp. Vi steppar upp. Och just nu är jag live på YouTube i 75 dagar. Minst 75 dagar. Jag har varit där i 58. Och det bara spårar. Det är därför jag sitter här. För er som inte vet så har jag nyss sjungit hela låten för döva. Ni kanske inte hörde den, men jag har sjungit den. Fuck! Vi är gäster av Michael Jackson och... Shit. Jag måste snyta mig. Alltså det sticker i handflatorna. Alltså jag har isbadat varje dag sedan måndag till fredag. 20 minuter varje dag. Och det sticker exakt likadant. I fingrarna. Alltså det värsta är inte munnen för mig. Det bränns såklart i käften. Det värsta är hjärtat och alltså magen. Ja, det känns alltså som en, alltså det känns som... Det känns som att du får panik liksom. Och jag eftersom jag är live så ger jag nyss ett meddelande från chatten att det är Sam som har supportat som fan. Han är inne och skriver att jag kan skicka en ny. Och det jag kan säga till han är att jag behöver inte en till. Det här jävla cirkusnumret kommer att avslutas med en hopps... Alltså jag kommer hoppsparka mig själv i ryggen. Och då tänker ni, hur kan du göra det? Men jag kan visa er hur. Om ni har tummat upp. Så fuska inte. Tumma upp. Au! Du gamla... Du är fria. Alltså det är sjuka att det går åt och sjunga för att det är i huvudet. Du är fjällhöga nord. Du fjäderrika höna. Du är tysta, du är lagom. Fjällhög. Jag vill leva. Jag vill dö. I Norden. Jag ska nu avsluta. Men det får bara medlemmar på YouTube-kanalen se. Och givetvis de som ser mig live just nu på YouTube. Men vi slänger dit den. Och jag tackar så mycket för att ni har tittat. Vi avslutar med att hoppsparka mig själv i ryggen. För att det är som en klapp
på axeln att jag klarar det. Och det, ni kan applådera nu, ni kan börja applådera. Om ni applåderar, ni fortsätter. Ni sitter där. Det är lite som när Stefan Holm hoppar högt eller vad han gör eller längd. Oh, men all right. Här kommer den. Fuck alltså. Alltså det har så jävla ont i hjärtat, tråk i magen. All right, vi hörs. Ah, fuck. Ja, så det var bra filmat, va? Det var ingen stark chili, det var inte ens starkt, Sam. Riktigt tönt chili, helt ärligt. Det var den töntigaste chili jag ätit i hela mitt liv. Jag behöver inte ens dricka vatten. Vad fan? Alltså på riktigt, vem tror? Alltså du kan fortsätta filma till de medlemmarna. Vem tror att lite chili kan stoppa mig? Alltså, ni, alltså, best actor, give me award, fucking Grammys vinnare Jonte.